Vi fortsätter med ytterligare ett case. Som jag sa till så försökte vi titta lite mer udda case. Lite mer case som man kanske får fundera över. Ja, men hur ska vi faktiskt lära av det här? Läkare, behöver de sociala medier? Och framförallt behöver ett fackförbund sociala medier? Det är en ganska intressant fundering. Och Ulrika Törning, som är kommunikationschef på Svenska Läkarförbundet, har lovat att liksom dra igenom och säga, men vad är deras framgång? För när du började så var det noll. Ja. Och nu är det inte noll, utan bra noll. Mycket mer. Ja. Så välkommen Ulrika. Tack så mycket. Hej, jag heter Ulrika Törning då och jag är kommunikationschef hos Sveriges Läkarförbund som är ett fack- och professionsförbund för Sveriges läkare. Vi har ungefär, eller drygt ska jag säga, 53 000 medlemmar, vilket är en 80-procentig anslutningsgrad. Och jag ska berätta lite grann om vår resa. När jag kom in på senvåren 2016 så var mitt uppdrag att vrida en dåvarande informationsavdelning som var fokuserad på intern information till att bli en kommunikationsavdelning med fokus på extern kommunikation, pressmediearbete, opinions- och påverkansarbete. Det fanns nästan ingen extern kommunikation. Den var spretig, man hade inte prioriterat, man sköt över med brett i alla frågor och egentligen också lite olika på alla kanaler. Man hade öppnat alla sociala mediekanaler och man hade försökt det med det mesta, men det blev ju otydligt för mottagaren. De som vi ville nå, vad var det vi ville egentligen och vad var det vi ville säga och vad ville vi uppnå för någonting? Och läkarna var ganska osynliga i den offentliga debatten. Vi var tillfrågade kan man säga när andra i deras prioriterade frågor, andra professioners prioriterade frågor, så fick vi svara på det istället för att svara på det vi ville svara på. Och vid den här tidpunkten så hade vi också, vi hade en webbplats med teknik från 2002. Den var krackelerade och var inte speciellt eller vänlig för besökaren. Det var inte så trevligt att komma in på den och titta på den. Vi saknade strategier och vägledning för kommunikationen då. Och vi gapade som sagt över alla frågor istället för att prioritera. Men det här blev starten på en helt fantastisk resa som vi fortfarande håller på med. Vi är ju inte mål på långa vägar, eller man blir väl aldrig, kommer väl aldrig i mål. Och jag ska ta med er på en liten bit av den här resan och visa vad vi har pysslat med. Ganska snabbt så kom det en avtalsrörelse. Naturligtvis så visste ju förbundet om att den skulle komma, men ut kommunikativt synvinkel så var det här nytt. Vi hade aldrig överhuvudtaget kommunicerat externt i en avtalsrörelse om just avtalsfrågor. Och på hösten, sen hösten, så tog man ett beslut. Nu ska ni gå ut och prata externt. Okej. Vad ska vi prata om? Vilka är de prioriterade frågorna? Vilken är grundplattan som vi ska kommunicera? Fortfarande så var vi ju famlande i det här liksom, landskapet. Så att vi var ju tvungna att ta fram alla de här bitarna parallellt och ganska snabbt. Beslutet på att köra på det konceptet som vi tog fram, som vi kommer komma till lite framåt, det fick jag i slutet på november, början på december. Och då kunde så att säga egentligen arbetet påbörja. Och det var ju inte bara att vi hade en dålig webbplats, utan vi hade ju också kanske 3000 följare på Facebook och sen hade vi, tror jag, 53 på Instagram, om vi ens hade kommit upp i det då. Och ja, ett pressrum som vi hade precis startat, för det hade vi inte haft innan, så vi hade heller ingen direkt plattform att prata med media på. Och en annan utmaning var ju organisationen. Vi hade ju ett stort stöd från förbundsstyrelsen och ifrån ledningen. Men ute i organisationen så var det ju ganska splittrat kring det här. Att vi bara vågar gå ut och kommunicera i en avtalsrörelse. Det här kommer bara ge badwill till organisationen.
och gå ut i sociala medier. Det är ju inte klokt. Då har vi ju ingen kontroll på kommunikationen. Och vem ska vara där och svara på alla de frågorna och alla de troll som vi vet finns där? Så hur skulle det här gå till egentligen? Men vi jobbade enträget vidare. Vi tog fram vår bottenplatta för kommunikationen. Vi började formera den. Det här var det vi ville göra. Vi ville sätta verklighetsbilden. Vi ville tydliggöra problemformuleringen som vi såg den. Och vi ville komma med våra lösningar. Vi skulle svara och vi skulle förklara. Och vi hade våra tre ben i kommunikationen i bottenplattan. Vi hade våra vård, villkor och yrke. Det är det som vi står på i fackförbundet. Så nu visste vi vad vi skulle göra. Vi skulle påbörja resan och lyfta in läkarna och faktiskt också då fysiskt, vilket jag kommer till, i den externa debatten. Vi skulle göra det i våra prioriterade frågor och vi skulle göra det därför att den offentliga arenan, den behövde ett ben till, tyckte vi, utifrån ett professionssynpunkt. Det var de andra professionerna som var där. Och vi ville tillföra våran bild på det hela. Vi visste, vi hade definierat vilka vi ville nå och vi hade definierat vilka kanaler och var vi skulle möta de här. Vi prioriterade tre frågor som vi kommunikativt kunde jobba med. Vi jobbade med jour- och beredskapsfrågan, vi jobbade med läkares arbetstider och vi jobbade med arbetsmiljön. Arbetsmiljön är egentligen en bottenplatta för ett fackförbund. Våra medlemmars arbetsmiljö är alltid lika viktig och lika brännande att jobba med. Men man hade inte pratat om läkares arbetsmiljö i den externa debatten tidigare. Och vi skulle göra det här genom att kommunikationen skulle vara konkret. Den skulle vara enkel att förstå, långt ner på abstraktionsstegen och den skulle kännas i magen och hjärtat. Det här skulle vara riktiga berättelser ifrån våran verklighet. Jag var övertygad då och jag är övertygad nu och jag har drivit den hela tiden att berättelserna, verkligheten, den ska skildras av dem det berör. Det var inte vi som skulle gå ut som kommunikatörer eller göra schyssta filmer eller schyssta berättelser om hur det såg ut för läkarna där ute i vardagen eller för professionerna eller för teamen eller för patienterna. Det var de som skulle göra det. De här var jag tvungen att få ut på banan. De skulle berätta sin berättelse. Sen kunde vi lägga på som fackförbund våra lösningar för att se till att det som de vittnade om fanns det en väg framåt. Det här var inte helt enkelt. Läkarna var ju ganska scary till det här till att börja med, de vi hade kontakt med. Hur ska du göra det här balanserat? Vi vill inte ha någon offerkofta. Det är inte synd om oss, alltså, vi älskar vårt yrke. Allting är inte dåligt i vården, det här måste balanseras. Vi tar ansvar för vården och vi vill att den ska vara trygg för alla i vården. Både patienten, anhöriga och professionerna. Det var också viktigt här att vi inte, även om vi lyfter läkaren, för vi är ett fackförbund för läkare, så ska vi också se till att vi har med oss de andra professionerna. Det handlar inte om att de här är inget bra och vi ska synas där på bekostnad av någon annan, utan vi måste se till att balansera det här också. Så det var ett bygge, tycker vi, av rang. Sen skulle vi få läkarna att ställa sig framför en filmkamera och berätta det här, eller framför en journalist som skulle intervjua dem och en fotograf. Vi snabbbyggde en webbplats i och med att vi inte hade någon bra plattform att vara på där vi skulle samla allt vårt material som vi jobbade med. Tryggvård.se. Vi satte våra hashtags som vi fortfarande eller som vi jobbar med långsiktigt. Vi tar ansvar för en trygg vård. Vi lanserade den här i slutet på januari 2017 och där avtalet för eller vårt avtal då gick ut slutet på mars 2017. Så vi hade ganska kort tid att göra någon form av avtryck där ute på den där arenan där vi faktiskt inte hade tagit någon plats. Vi prioriterade ganska hårt, vi var tvungna att prioritera det. När vi kom fram till de sociala mediekanalerna så prioriterade vi Facebook och Twitter.
Facebook, det var den kanalen som vi jobbade med på kommunikationsavdelningen, som vi hela tiden med landningsplatsen på trygg vård och sköt ut för att nå då brett. Twitter, det var den plattformen som de förtroendevalda jobbar med. Vi har ett företagskonto, vi skjuter ut material hela tiden så att de förtroendevalda ska ha materialet vid sina fingertoppar, kunna dela, kunna prata och kunna jobba med det hela tiden enkelt. Vi kan inte som ett företagskonto fylla det här, det som vi vill säga, med kött och blod och kunskap. Det måste de förtroendevalda vara som kommer ifrån verkligheten. Vi genomför kontinuerligt utbildningar för de förtroendevalda i sociala medier och media också för den delen, för det här flyter ihop ganska mycket idag. Vi ser också till att de varje vecka får ett mediebrev på mejlen där vi länkar upp eller skriver från presschefen. Det här är det vi har varit ute på i traditionella medier. Lite vad det handlar om, en länk. Det här är vad vi har varit ute i sociala medier. Lite vad det handlar om, en länk. Det här är de hashtaggen vi använder för att det ska vara enkelt för dem att jobba med materialet. Många av lokalföreningarna skickar ut det till medlemmarna idag så att medlemmarna också har det vid sina fingertoppar och kan välja de frågorna som ligger nära dem att jobba vidare med. Och så visar vi veckan som kommer. Det här ska ni ha utkik efter i sociala medier och på i traditionella medier. Det vi vet om. Så det har varit en viktig del. Vi har jobbat med de här bitarna kontinuerligt och någon slags... Ja, hela tiden som en cirkel kan man säga. Vi jobbar med räckvidden. Vi hade inte så stor räckvidd på Facebook. Vi tog fram jättemycket bra material. Vi jobbade med jätteduktiga samarbetspartners. Så ja, vi har jobbat med sponsring och annonsering. Vi var tvungna att få skjuts i det här naturligtvis. Tar vi fram bra berättelser, får vi läkaren att ställa sig framför kameran och göra det här jobbet, då ska vi också se till att materialet sprids. Engagemang, vi vill ju gärna att de ska prata och diskutera. Vi såg ju gärna långsiktigt att vi även skulle få in allmänheten för att diskutera. Det gick fortare än vad vi trodde, men när vi började här var vi inte där ännu. Men nu har vi en bra diskussion för det allra mesta. Det är väldigt sällan som vi behöver gå in och moderera i form av att vi behöver stänga av eller någonting. Det har vi aldrig gjort. Vi har dolt kommentarer när de har varit... helt fel eller inte hållit sig till ämnet på ett bra sätt. Call to action-knappar. I början så var det givetvis en action att vi ville att de skulle gå in på tryggvård och läsa mer. Jobbar vi jättemycket med. Därifrån jobbar vi med call to action-knappar att bli medlem, vilket vi också såg under den här perioden. Kommer återkomma till det, hur medlemsantalet ökade. Vi jobbade med att få återkommande följare då på Facebook-kontot, framför allt genom att helt enkelt göra ett handpålägg, att vi gick in på alla inlägg och tittade vilka som gillade och så bjöd vi in dem och gilla sidan. Och det här får man göra med en viss försiktighet, för annars blir man straffad av Facebook. Men man får vänta ut när man blir straffad. Vi gick på den minan. Ett av de första inläggen som vi la ut då i slutet här på januari, februari, det var en film om jour och beredskap. Det här sa man internt, ni kommer aldrig kunna förklara jour och beredskap som folk förstår. Det var jättemycket missuppfattningar om läkares jouravtal i media framför allt. Men även uppfattningen hos allmänheten, hur mycket eller hur lite läkare arbetade. Vi hade tagit fram en rapport som stödde hur mycket läkare jobbade i veckan. Och tillsammans med den, läkares arbetstid och jour- och beredskapsfilmen, så tog vi död på den här frågan. Den kommer aldrig upp till oss längre. Och medierna vet hur det här fungerar och vi behöver inte svara på de här felaktiga frågorna längre. Och vi såg att vi fick ett enormt mottagande på det här inlägget och de kommande inläggen. Fantastiskt roligt. Vi fortsatte jobba med våra nära filmer. Det gick lite trögt att få läkarna att ställa upp i början. Men det kom några stycken och ju fler som kom, ju mer så kände de. Vi vill också berätta.
berätta och vi vågar berätta. Vi har berättat om läkares arbetsmiljö, också deras glädje, också psykisk ohälsa, om självmordstalen som ökar bland unga kvinnliga läkare bland annat. Vi har tagit fram rapporter om detta. Helt plötsligt så gick proppen ur. Och det här blev också välkomnande av de andra professionerna. Vi fick tillbaka, äntligen så kommer läkarna ut på banan också. Det är inte bara barnmorskorna och sjuksköterskorna och fysioterapeuterna som faktiskt talar om att det här är saker som inte funkar. Läkarna kommer också ut och gör det. Och det var otroligt roligt att se den responsen. Jag ska också säga att de här filmerna och porträtten som vi gjorde, det är inget manus ifrån oss. Det är inget så att vi har skrivit och talat om, det här ska ni säga i filmen, det här ska ni säga i berättelserna, utan vi går ut, vi pratar givetvis med både de som är ute och filmar och de som intervjuar, och sen så sker det en berättelse och därefter så lägger vi på våra lösningar. Det ska vara äkta, det ska kännas och det ska vara trovärdigt, och det blir det inte om de blir regisserade. Vården delas upp i små, små bitar. Det var den tredje filmen vi tog fram. Lars Roxén som är läkare i den här filmen, han skrev allt det här själv. Han visste vad han ville berätta. Den var nominerad till i kategorin bästa opinionsfilm i publishingpriset. Och det, för oss så var det ju, vi vann inte. Det var en annan fantastisk film för skolan som gjorde det. Men vi var otroligt glada, för någonstans så fick vi också första nyckeln på att vi faktiskt är på rätt väg. Förutom att vi fick mycket följare och mycket engagemang så fick vi faktiskt också fler kvitton. Vi fick också ett avtal. Det var klart den 2 maj. Och där fick vi in skarpare skrivningar kring arbetsmiljön. Skrivningar i avtalet som kopplar ihop läkares ansvar för en trygg vård med den faktiska arbetssituationen. Och naturligtvis så är ju inte det bara för att vi syns i sociala medier eller på webben eller går ut bara och visar oss externt. Vi har ju fantastiskt duktiga förhandlare och förtroendevalda som sköter det. Men vi kunde se att det här hade hjälpt till. Och vi gjorde en extern utvärdering av vårt arbete i avtalsrörelsen. Och då pratade vi med medier, journalister, vi pratade med politiker och beslutsfattare, även internt de som hade varit lite njugga till det här, och andra professioner, och alla nämnde trygg vård, berättelserna, det här hade gjort avtryck. Man hade sett det här, man hade läst, man hade lyssnat. Och man använder sig av det här materialet. Vi kunde också se att jag hade satt ett effektmål. Det var förtroendevalda medlemmar och blivande medlemmar ska känna sig trygga med att Sveriges läkarförbund driver deras frågor framgångsrikt. Det här var kvittot på det. Vi hade aldrig ökat så mycket. Det här ökade vi 2017 i medlemstillströmning. Det hade inte hänt tidigare, och i en tid då alla fackförbund brottas med att få fler medlemmar. Så det här var ju naturligtvis otroligt roligt och gav ju ännu mer skjuts till vårt arbete, men även ett internt förtroende för att det vi höll på med var rätt. Vi kunde också se att vi ökade. Från 2016 till 2017, 2018 så har vi gått nästan ännu brantare uppåt, eller vi har gått brantare uppåt. Vi ökar i tv-tid, i radiotid och på nyheterna, och då även på nyhetsplats. Och vi ökar när vi analyserar i våra prioriterade frågor. Vi får prata om det vi vill prata om. Vi har blivit en trovärdig och en tydlig källa. Man vänder sig till oss nu och frågar i det vi vill att man ska fråga oss om. Vi behöver inte svara på andras utspel i den utsträckningen när vi inte behöver det, givetvis. Så det här var ju också naturligtvis otroligt roligt, och jag är jättenyfiken på att göra den för 2018. Vi fortsatte i avtalsrörelsen att jobba med samma koncept. Vi fortsatte med våra berättelser, vi skruvade på våra filmer, vi skruvade på våra intervjuer. Vi hade samma bottenplatta i vad vi ville uppnå, men vi hade nya prioriterade frågor. Här prioriterade vi primärvårdsreform, fast läkare och vårdplatsfrågan. Och vi jobbade oerhört tydligt med det genom alla plattformar och även de fysiska, likväl som de här. Och vi hade även patienter med i våra berättelser.
Det gav också resultat. När vi kom fram så fick vi efter Almedalen så bara skjutsade på. Vi fick in i alla partiers, det här går vi till val på. Där fick vi in fast läkare. Primärvårdsreformen pratade alla om och även vårdplatsfrågan. Så det var ju en stor succé för oss. Men det var ju också för att vi orkade prioritera och orka hålla i de prioriterade frågorna. Att orka prata olika aktiviteter men alltid samma budskap. Där naturligtvis sociala medier i sina plattformar har varit jätteviktiga. Facebook och Twitter har varit viktigast för oss. Vi ser att vi växer jättemycket på YouTube också. Eller jättemycket, vi ser att vi växer på YouTube. Självklart fortsatte vi också med att jobba och ta in de fackliga frågorna i detta. Så att vi såg till att även de frågorna fick jobba med samma koncept. Och helt plötsligt så kunde vi öka sådana här inlägg som vi inte hade varit så intressant förut. De delades 113 gånger det här inlägget och hade 7000 interaktioner. Vi har växt. Behöver inte vara så mycket om det. Vi är jätteglada över den utvecklingen som har skett och även på YouTube. Och det är den kanalen som vi är mest nyfikna på nu att göra någonting vidare med. Varför finns vi? Ja, egentligen har vi svarat på mycket av det här redan. Vi finns, vi syns och vi finns och det gör att vi också blir tillfrågade våra prioriterade frågor. Vi har blivit en trovärdig partner. Medierna har hämtat väldigt mycket stoff och nyhetsstoff från vårt material. Man ringer och pratar med oss om våra berättelser för att få kunna jobba vidare med dem. Framgångarna har varit bland annat att vi har jobbat tvärs igenom hela organisationen med kommunikationsfrågorna. Förbundsstyrelsen har stått bakom oss och vi visste vad vi skulle berätta. Vi visste varför vi skulle berätta det. Vi gjorde det nära och begripligt. Svårt och lätt. Ja, en sak som varit svår givetvis hela tiden, det är att prioritera och hålla i prioriteringarna. Att våga hålla i prioriteringarna så man får samma budskap. Jag vill bara säga innan jag slutar, det är många som har gjort den här resan möjligt. Jag får stå här och berätta om den och det är vansinnigt roligt. Men jag har ett jätteduktigt gäng på kommunikationsavdelningen. Vi har jobbat tvärs igenom organisationen, vi har våra medlemmar med på tåget och vi har väldigt duktiga samarbetspartners. Tack! Tack så hemskt mycket Ulrika. Fantastisk resa. Ja. Och otroligt roligt att höra. Just mycket handlar emotion. Mm. Det handlar om att hålla i. Jag tycker det här sista, just att jobba rakt genom organisationen. Mm. Också sådana saker som är viktiga att ta med. Mm. Det tycker jag. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.